Ja, Nils-Erik Johansson, en helt annan match idag mot Hammarby jämfört med för några veckor sedan. Vad var skillnaden? Ja, det är en ny match. Jag vet inte hur så pass, jag vet inte, jag kan inte jämföra matcherna så där. Förutom att vi gjorde 3 mål då och gör inget idag. Det är väl där den stora skillnaden är, tycker jag. Tycker vi har bra kontroll defensivt. Skapat det kanske tillräckligt offensivt då. Vad var det då som gjorde att det inte blev så mycket offensivt idag? Lite stillastående, lite dåligt tempo och sånt där. Lite tveksamt i vissa lägen. Tycker ändå att vi gör ett bra försök i andra halvlek. Första är väldigt sömnig skulle jag säga. Så det är... här vi får inte upp farten riktigt. Ett par nyförvärv och det blev ett par byten i andra också. Men det kändes ändå inte som att det riktigt gjorde så stor skillnad. Nej, nu var det ingen sån effekt med tanke på att vi gjorde väl några offensiva byter om det var ingen offensiv effekt kanske. Jag tyckte vi fortsatte trycka på. Jag kan inte säga att det var de som försökte vinna utan de som försökte hålla nollan och vi försökte i alla fall göra mål. Du hade någon diskussion här, lät lite upprörd när du kom in i tunneln här. Vad var det du pratade om? Nej, det kändes lite konstigt när Isak var nedbrottad. När han lyckas hålla kvar bollen i spel och deras kille går fullt på kroppen. Så det var väl den som jag tyckte var lite dålig. För ett år sedan ungefär så var det begynnande guldstrid. Hur känns det läget nu med så pass många poäng upp ändå? Jag vet inte hur många vi är just nu. Så det, nej, vi måste vinna matcher, vi har kryssat alldeles för mycket. Det är ingen snack om det. Men vi fortsätter köra.